Nu preppar vi träningen. Jag och Kalle har satt ut lite enheter, ställt klockor, programmerat dem, och sen så ska vi lika väg och sätta ut, och sen ska vi organisera oss vid starten. Jag har start 1 och start 4, Kalle har start 2, Anneli 3, kanske fel där på dem i mitten. Då ska vi se till att få ett riktigt fint pigapass för löparna inför individuella sprinten i Verona. Nice. Hur känns det? Ja, det känns väldigt bra. Jag drar ihop sig sista hårda. Du filmar nu eller? Ja, du filmar. Ja, nice. Nej, ja, sista hårda nu. Så det är om två dagar det ska kännas som bäst då. Men det börjar redan nu kännas bra. Så att man får försöka vara lite cool och inte slösa överkrafter. Ja, du får inte ta det lite för tidigt idag. Nej. Det är fika om två dagar. Fast det är ju rätt respekt att vara snabbast på intervallerna sista innan. Ja. In i lite skräck i konkurrensen idag. Exakt. Jag kan sätta 20 spänn på att Axel Granqvist kommer vara sträck snabbast idag. Han är alltid den där jag ska se snabb ut när alla ser mig i alla fall. Ja. Det är det viktiga. Ja, vi får se efter hur det känns. Ja, spännande. Jag väl och folket in. Ja, det är bra. Vi har beställt lite publik nu så att det ska bli lite trångt in i stan. Bara för att simulera liksom. Ja, men jag tror Verona kan bli lite mycket folk på onsdag. Så att därför det är två skolklasser som kommer från ett gymnasium här i, nej inte, det är en mellanstadie här i byn bredvid. Så att de är här bara för att ställa till besvär. Och så beställde ni, vad var det, tre last och pensionärer också? Ja, men de är redan på plats, de står där inne, de står och rycker i de här klädstånden och sådär. Så att nej, men jag tror det kommer att bli en bra träning. Ja. Gubbe, det passar du gör. Ja, en bra start på det. Men det är väl lika bra vänja sig. Kanske blir så på individuella och knockout allt möjligt också. Så att, ja, vi testar igen då. Jag faktiskt gav mig lite där för att det kändes skitkul att bli skriken på. Men vi kör igen nu då, så det går bättre den gången. Nu är vi snart redo här. Jag får blodet på tårar. Ja. Redan alltså? Vad var det där då? Ja, det var kul. Folk. Det är folken som är det värsta. Kolliderar ni något eller? Nej, jag tog det defensivt istället. Ja. Men ja, det blir så när man hamnar i en sån smal gränd och så kommer det två stora italienska tanter och med en stor hund. Så man bara, man blir inte så kaxig då liksom. Nej, det nej. Det var två längs sidan. Vad tyckte ni var svårigheterna med dagens träning då? Folket gör det. Men det tror jag såg. Ja, men just att när man väl vill ha framförhållningen, det är svårt och intensivt. Så är ni kontrolltaget där. Det är bra, Andrea. Att då lägga till en massa folk som måste kolla på dem också. Och liksom, plötsligt står man där och vet inte vilken korsning man står i. Nej. Men det var kul. Ja, det var roligt. Något annat mot ett regn i Göteborg. Ja.
På eftermiddagen fortsatte förberedelserna med teknikmöte där ledarna tillsammans med löparna hjälper varandra att analysera och diskutera olika tillvägagångssätt och jämföra olika vägval. På kvällen var det sedan dags för invigningen av detta sprint-EM 2023. Dagen avslutades med att löparna fick dela med sig av hur de jobbar mentalt inför stora tävlingar och mästerskap. Man är sällan ensam om att känna osäkerhet och tips från andra landslagskamrater är otroligt värdefullt.